Hej och välkomna igen då. Och jag börjar med att utsträcka en hand. Tack Roger, tack Norrköpings myntklubb för en fantastiskt trevlig myntträff i helgen. Välarrangerad, det gick som ett urverk, maskineriets kugga gick i varandra. Uppdukat och fint när vi kom. Och en mycket god och trevlig lunch, och som jag sa tidigare. Det här är inte en traditionell myntmässa, utan det här är ett initiativ från Roger. Han arrangerar det här och Norrköpings myntklubb är med och arrangerar myntauktionen då. Och man bryter här ungefär klockan ett och alla går på en gemensam lunch som förbeställs och blir ditlevererad. Så det här är en annorlunda myntträff, gemyte myntträff. Det är verkligen det här sammanhållningen, kamratskapet som jag ofta talar om när det gäller myntsamlande. Det är inte bara med en lupp och stirra på ett mynt, utan det är väldigt mycket socialt. Lära känna nya människor, fördjupa de kontakter som man har, utbyta erfarenheter. Och en annan sak som var väldigt, väldigt glädjande, det var att minst 4 personer som jag pratade med var på den här myntträffen för första gången, eller överhuvudtaget på en myntträff för första gången. Och de hade också fått reda på det här då tack vare YouTube-kanalen, och det är också en bekräftelse på att det här fungerar. Det når ut på bredden på ett helt annat sätt än tidigare. Och det är också viktigt då att ni som arrangerar myntträffar, föreläsningar, föredrag på klubbar och sånt där, hör gärna av er till mig så aviserar jag dem, och på det viset så kommer det, ja, dels redan etablerade samlare blir ju påminda. För det säger de också. Oj, jag hade inte sett på din YouTube-film, så hade jag inte kommit på den. Jag hade glömt bort det helt enkelt. De kommentarerna fick jag också då, va. Och mycket glädjande då, det var rekord i besöksantal. Mycket då tack vare den här, så att säga, aviseringen då via YouTube-kanalen. Det var, nu är inte det här några stora siffror, va? Men för den här typen av träffar ute, så att säga, så här lite off-läget då, som det här är, det är i ett industriområde, Karlstorp, man är tvungen att ta sig dit med bil. Ja, det går väl kanske att ta en buss, men de går inte speciellt ofta på lördagar i alla händelser då, va? 51 besökare var det. Vilket är rekordsiffror för en sån här mässa, och det märktes, och det ser ni också när jag lägger in. Jag filmar lite grann här från mitt bord då, i bakkant då, över den här mässhallen som är väldigt ljus och fin också. Här ser vi, det är ganska mycket folk. Nu var inte alla där samtidigt, utan det var en bra genomströmning under hela dagen. Mässan öppnade klockan 11 och pågick till klockan 4 ungefär då på eftermiddagen. Och som jag brukar säga då till alla som lyssnar på kanalen, den här kanalen syftar ju väldigt mycket till att sprida kunskap och stimulera intresse för myntsamlande, för numismatik, för historia då. Och kanalen och mitt arbete drivs av min passion för det här intresset, precis som jag pratar om ungefär i den här ordningen, myntsamlande, numismatik och historia, och hur det här är intimt integrerat då, va. Och när det gäller mynt och numismatik så är det i många stycken ett, ska man säga, även i den historiska forskningen, ett undanglömt eller bortglömt eller i alla fall inte fullt ut respekterat eller utnyttjat forskningsområde för den historiska forskningen. Och jag hade ett samtal med Bengt Hemmingsson här kring det här föredraget som han höll på Numismatiska föreningen då om politiken och maktspelet, och som är väldigt intimt kopplat då också till myntningen och de så att säga, rapporter och skriftväxling som finns då när det gäller så att säga, myntning, myntordningar och vilka mynt som präglas och så vidare då, va. Så det finns, som jag brukar säga också, allt hänger samman. Man kan börja dra i en tråd någonstans. Det är som ett spindel, som ett spindelnät, va? Som är, man kan säga, beroende på vilka glasögon man har på sig. Ju mer kunskap man har, desto mer trådar ser man i det här nätet, hur de hänger samman då, va. Och jag brukar säga så här, jag kan ta ett mynt och så kan jag berätta en historia, vilken som helst nästan. Och det är ju så här att
ju mer man lär sig, desto mer fascinerande det blir att samla mynt. Och man kan då färdas till svunna tider, till helt andra platser. Det gäller både svensk historia, svensk numismatik, utländsk numismatik, antik numismatik, som jag är väldigt fascinerad utav då. Det här var bara en kort tackvideo och också en bekräftelse på det som på det arbetet som jag gör då, att det fungerar, det stimulerar, det intresserar, det kommer nya samlare på besök och tillväxten är oförändrad då, i oförminskad takt då, va? Okej, tack ska ni ha för att ni lyssnar och tack Roger och tack Norrköpings Myntklubb. På återhörande. Hej! Jag hoppas att du tycker den här videon varit något intressant. Och om du tycker det kan du hjälpa andra med ett historiskt och eller numismatiskt intresse att också titta på den här videon. Och enklast och effektivast gör du det genom att gilla, dela, kommentera och prenumerera. Observera dock att det är helt gratis att prenumerera och att du heller inte förbinder dig för något. Och du kommer heller inte att få några oönskade mejl eller erbjudanden från mig. Och du kan när som helst avsluta din prenumeration. Så genom att prenumerera, gilla eller dela så hjälper du sålunda YouTubes och Googles algoritmer att ranka upp den här videon och gör det därmed lättare för andra med liknande intresse att se den här videon. Se också till att trycka på aviseringsklockan för att få ett meddelande när jag publicerar en ny video på YouTube. Och avslutningsvis, stort tack för att du tittade!